Hörrni, det har hänt grejer i veckan. Hur mår ni? Ja, alltså det var ju så dramatiskt där. Jag såg på Expressen, jag var så här, åh nej. Men på riktigt, alltså det är så här, rakt ut så var det så här, jag gjorde händerna rakt ut. Och då tappade jag henne. Det var helt fel av mig. Men jag vet inte om min koordination blev fel eller vad jag gjorde för att... Var taggad. Men, ja. Men jag landade ju, vi blev rädda. Jag fick ont i stunden men det släppte jättefort. Så det var, alltså det släppte ju jättefort. Jag var livrädd att det skulle vara. Men vi blev bara rädda i början liksom. Ja, vi blev väldigt rädda. Och sen blev jag rädd att det skulle vara sandskotan. Sen var det som att det var så här, allt kom på en och samma gång med dansen och allting. Så här, två danser. Alltså man har kommit till den sjunde veckan, nu har den åttonde veckan, herregud. Det är liksom så här, nu, alla som är med nu. Det är, så här, det är toppdansare. De skulle kunna ställa sig på golvet och tävla och vinna. Margot och Alex, Jon Henrik och Katja. Det är... Det är du. Ja, det är jag. Ja, men så här, nu kan man verkligen känna så här. Ja, Victor, nu är du underdog på riktigt. Nu får vi se om det håller en vecka till. Det går väl jättebra det här? Jag tycker det går som en dans. Är det inte bästa poängen? Jag tror det är den av valsen. Jo, det är skitkul. Jo, det känns som att vi börjar stå stadigt på Let's Dance-grunden. Nu har vi ju gått en vecka till, så att säga. Men vi har ju hängt lös, men jag måste ju tacka alla mina underbara följare som liksom röstar vidare vecka efter vecka. Alltså, jag kämpar verkligen. Jag hoppas att ni förstår det här med att det här är ingen dans på rosor direkt. Men hur mår man då i huvudet och allt nu? Så det snurrar väldigt mycket. Det kan vara väldigt mycket ibland. Och sen när man kommer hem vissa dagar. Det är så här, jag kom hem till min tjejpoolare. Eller en kompis häromdagen. Så här, hon bara, jag ska laga hamburgare. När hon var ute och laga hamburgare, då sov jag redan. Så det är så här, man är helt paff, boom, trött. Är du likadan? Ja, hon dansar mycket, men hon är också trött. Och hur är det med allt? Alltså, jag kan tänka mig att det är mycket att tänka på. Ni åker på grejer, du ska skriva böcker, oj, oj, oj. Ja, hej och hå, det är bok och det är signeringar och det är livet. Och du vet att det är viktigt att vila också? Jag vet, men jag vilar faktiskt ganska mycket. Jag sover bra på nätterna, har jag börjat göra nu. Alltså, jag har haft stora problem tidigare i livet. Men så jag började med Let's Dance så har jag faktiskt börjat kunna sova bättre på nätterna. Det är faktiskt en fördel med det här programmet. Det känns som att det är tvärtom. Att man inte får tid att sova. Fredagarna är ju värst. Det är så nervöst så jag vet knappt vad jag ska ta vägen. Det är som att mitt hjärta håller på att bulta sönder 3 sekunder innan jag ska gå upp. Ser man inte det på mig när jag står där? Bara... Och så bara, ja, taggad, nu kör vi. Men ni fick ju stå ett tag. Stå? På trappan. Ja, gud ja. Men jag tror jag var så jäkla avslappnad. Jag bara, ja, då var det en tiden över. Men det var väldigt kul att få vara med. Men jag har ju en sån inställning till livet. Jag tar ju det med klackspark men gör det bra, hoppas jag. Jättebra, Jörn. Vi ses nästa vecka, Viktor och Linn alltså.